önskar jag skulle kunna säga god morgon hörni, men klockan är typ så här 12:30 och jag är deppig för att jag vaknade så sent. Finns det en ursäkt för att vakna 12:30 på dagen? Nej, jag sa jag väckte dig, jag bara klockan är typ 12, du bara det är så farligt. Okej, okay, jag kom hem igår till klockan 3 efter att ha varit ute på alltså legit den sista resan på länge. Det enda jag har min kalender nu resmässigt är bara DreamHack och det är om typ en månad så det känns fett skönt. Jag är så taggad. Jag har inte ens packat ur min resväska de senaste 3 månaderna. Det, eller hur? Den har stått i hallen packad. Jag har bara bytt innehåll. Jag har inte varit hemma någonting. Sen är typ augusti alltså. Det har varit helt sjukt. Jag tänker aldrig åka iväg igen. Alltså, jag tänker stanna. Ja. Alltså vi ska käka frukost. Men jag kan inte käka frukost 12:30. Och du sa att du var sugen på IKEA-mat. Ja. Du lovade mig igår. Vadå jag lovade dig? Du sa. Vad sa jag? Du bara. Ja, var det jag sa? Okej, okay, så att vi ska äta IKEA-mat. Mm. Vad vill du ha på IKEA? Jag vet inte, kanske lax. Okej, okay. Det drar. Nej, men tänk att vi får hänga med idag. Vi ska göra massa olika saker. Först ut lär vi bli att dra till IKEA och bara käka liksom. Det är så skönt, alltså förra året hade vi ingen bil, ingen körkort, ingenting. Och i Avesta, man är fast, man kommer inte långt. Så att det är skönt att bilen bara kunde ta sig vart man vill. Och alla ställen vi kan ta oss till, så bara bestämmer vi oss åka till Kiev. Alltså, vad tråkiga vi är. Var ska vi åka då? Jag är ärligt talat orkar inte åka någonstans. Jag vill bara vara hemma så att vi inte får bli i Kiev. Det ligger, ja. Det ligger typ en halvtimme. Det är mysigt, det kan handla på här. Alltså innan vi går då, kan vi göra en sak till innan? Ja. Kan vi gå förbi och kolla på Alfan? Mm. Jag har inte sett den på så... Alltså jag saknar den. Nej, men jag har inte sett den så länge. Den har stått liksom så här vinter... Vad kallas den? Den är inte vinterdäcken på sig. Så att det är så här... Och BRZ har vinterdäcken på sig så att det blir lätt att köra den. Jag saknar, men jag har ju beställt vinterdäck. Och de kommer om... Jag fick ju så här mejl att de levereras. Så de kommer typ så här 3 dagar kanske. Jag vet inte, Postnord eller DHL. Till Västerås. Till Västerås. Ja, så då ska vi bara köra dit och fixa på dem. Men då känns det dumt att köra dem utan vinterdäck. Alltså det är inte jättefarligt väder ute nu för sig. Det har varit plus typ 10 grader hela veckan. Men det har regnat skitmycket och Alfan är sämst på vattenplan. Det är så jäkla traktordäck liksom. Så att det är bättre att bara köra BRZ. Men jag saknar alltså. Vi får ju kolla på. Jag orkar inte. Vad dåligt. Ska du göra det? Kom igen. Där seglar du den där. Vilken? Lilla. Alltså hur mycket ljus tänder du? Det är skitjobbigt. Du har tänt allt man kan tända den här lägenheten. Oj. På riktigt. Tada! Alltså, åh, det är sant. Åh, det luktar så gott här inne, Aver. Jag vet. Ja, men alltså, interiören på den här bilen är sjukast. Alltså, BRZ luktar i ny bil. Men kolla hur smutsig den är! Ja, jag vet. Stackars bilen! Det kommer vi... Åh, vi måste, alltså, det blir 2-3 dagar kvar till vinterdäcken, alltså. Ja, men vi måste... Sen ska jag tvätta, alltså, allt stackar. Vi har ju här också vinterfällen ska sätta på faktiskt. Vi ska bara byta däcken på dem. Så det kanske inte ser, de är helt okej. Okay. De är inte de bästa men... Jag ska dra på lampan så ni ser. Alltså ni ser, de är helt okej. Okay. De är i alla fall svarta liksom. Åh, jag saknar den där bilen alltså. Det är lite sjukt. Ja, den måste ut och köra. Åh, alltså. Den är så fin, jag saknar den alltså. 2 dagar kvar, så sen jävlar. Men alltså jag menar, de här är ändå bra skick på de här vinterdäcken. Så ifall någon som behöver ett par friktionsdäck alltså, bara hör av er. Fan, den här är typ smutsig i Alfan, det är nog sjuka. På riktigt. Vad har du gjort med? Men det är allt vatten och E4. Allt vatten och E4? Ja, men det förstör. Men jag vill trycka. Bensin! Vad task! Alltså det är jätteskönt igår när jag körde så här var ju mitt på natten så jag så drog ner lamporna skitmycket. Nu kan jag bara dra upp dem igen. Alltså så nice, det syns inte så mycket i verkligheten. Nej men alltså när man låg där så här 2 på natten i typ Enköpings skogar helt kolsvart. Man bara, jag ser inget. Alltså typ inga bilar men det var så skönt ändå att bara kunna så här dra ner för då var det bara typ vägar man såg. Det var nice. Alltså det är fett såhär, den här låten har förstörts av typ så här filmer och memes alltså. Ja, ja. Men den är fan, alltså den är skitbra, alltså det är en riktigt skön låt. Det är det som är såhär. Det påminner om typ en serie man brukar kolla på förut. Ja men såhär... Så gammal såhär... Hem till gården eller någonting. Ja precis. Men den är fett bra alltså. Den är så jäkla mysig. Oh my god, vi står ut ett helt varv i rondellen nu. Men när vi polar här framme, det är Ricky mannen. Kolla här! Jag såg hans Audi, jag bara vänta lite. Vänta, han går såhär. Men mannen, vart ska du? Han stack!
Den där jäkla, den där Audi där, den är snabb ändå, man vet inte det, men den är fan snabb. Vi följer, vi stakar honom, han blinkar in här till höger. Fan vad kul, fan, han har inte sett bilen än. Jaha, är det så? Nej, han har inte sett bilen än. Och vi har snackat, alltså vi har snackat aslängd, bara men vi måste ses. Men så här, han bara, jag kan ses på torsdag. Jag bara, jag vill fett gärna ses på torsdag, de sitter på ett flygplan liksom. Så att det så här varit helt kört. Ey, what's up, what's up? Just det, är sjuk alltså. Fan, det är en jävla legobil ju. Den är skitliten. Den är skitliten. Fan, den är en jävla monstertryck. Kan du sitta asåkert? Jag bara såg dig, jag bara såg din bil. Jag bara väntade inte där, Ricky. Man tog ett helt varv i rondellen. Jag förstod direkt vad fan det där Morris är lätt. Alltså, det finns bara en sån här blåbena sätt. Oh my god. Visst är den liten? Det är helt sjukt. Alltså, jag kan säga så mycket så här att jag jobbar personligen för Subaru, men jag har faktiskt aldrig sett en mer söta. Men den är, alltså den är, kolla, det ser ut som en leksaksbil här. Alltså där är det. Det den står är faktiskt en vit mer söta där borta, men jag har aldrig tänkt på att. Nej, men den är skitliten om alltså, man ser så här. Det är skitlig. Fan, hur mår jag med det? Mannen, what's up? Fan, jag saknar dig så fan. Detsamma, var är du på väg någonstans? Jag har på slänga lite skräp. Slänga lite skräp? Och en gammal riskort. Det är en dieselbil, du kan inte ta en korta trippa. Ring mig, ring mig. Jag vet, det därför jag ska till honom, vet du. Bränna lite partikelskiften. Smart. What? Ja, men så ska man sitta där bak, då måste man verkligen ligga. Alltså, det finns ingen plats. Jag har fått nya plåtar också. Du har det? I veckan. Nej, vad blir det plåtning? Eller är det överraskning? Det är fan nice alltså. Du måste ju köra den här mannen. Den är en liten go-kart i kurvorna. Alltså kolla, fint. Wow. Jag vet, och så är det en liten vinge liksom. Känner man den så här hård som fan. Ja, den känns så skön, så här robust. Fan. Men du, alltså grattis som fan, alltså verkligen. Jag vet, det är så jävla härligt alltså. Alltså jag njuter av varenda sekund med det liksom. Ja, jag förstår det. Jag vet hur länge du har pratat om en BZ. Det är liksom min drömbil och nu har du egentligen så. Men den bara står här liksom. Tryck på knappen nu då. Yes, alltså det här blir skitligt. Vad klockan vi träffar på honom bara. För vi har ju snackat om att se så jävla länge. Alltså verkligen. Det får jag väl se. Ja, men det har verkligen varit så, men kan du på onsdag? Ah, shit, nej, då ska jag göra det här. Bara, kan du på nästa vecka? Nej, men då är jag här. Och han jobbar skitmycket och det blir bara så här. Vi har inte hunnit ses, men vi bor ju grannar. Det är det som är värsta. Ja, men har ingen ursäkt. Vi har ingen ursäkt. Så att det känns väldigt skönt att bara vara hemma nu och bara. Ta det med ett lipsil. Lipsil? Det är så jäkla bra lipsil i bilen. Det är det bästa som jag finns. Jag har det väskan. Jag glider förbi, alltså. Jävla kul. Fett kul, det är notet på radio. Vi körde i Fortnite med dem, båda två. Askul, bara kände lite matcher. Det finns en video på kanalen för att se det. Det var fett kul att bara lera Fortnite med dem. Det var riktigt skönt att snubba. Kul att det går bra framåt, typ såhär, att spotta på radio och allting. Det är fan nice. Men bra låt också. Ja, men bra faktiskt. Yeah. Kommer vi någonsin komma fram, eller? Ja. Man kommer ju omöjligt in på Ikea bara för att köpa mat. Ja, vi ska köpa djur. Det kommer att ta 3 timmar, helt svettig och bara... Så här långt kvittat. Ja. Vi ska se vilka fina bilder jag fick på potatisen. Oh. Det var magiskt. Det här är den smulaste potatis. Fantastiskt. Ja, här är din mat. Och det här är min. Nej, jag skojar. Du är en sjuk jävel som inte gillar daim alltså. Hur kan du inte gilla daim? Jag tror att det fanns en daim för jättelänge sedan som jag tyckte om. Det var daim med såhär berries. Du är konstig. Alltså vi har ändå lite problem. För det är mitten i november nu. Det är ingen snö ute. Men man vill ändå se till att julpynta i tid så att det inte blir för sent. Så man har hela känslan så länge. Ja, för vi julpyntade för sent förra året. Och då blir det aldrig någon känsla. Så därför? Men jag kan inte pynta än alltså. Nej, jag har ingen känsla alls. Jag har inte heller känsla. Men det kanske är problemet. Men det är typ när andra börjar sätta upp saker, det är då man får känsla. Kommer, alltså. Jag vet inte när ni börjar pynta hemma. Men inte när snön, för den kan ju komma typ så en dag innan julafton. Jag gör inte det, speciellt när i Sverige. Det är ju Bahamas hela vägen till julafton och då bara bam. Ja. Så vi har köpt lite grejer i alla fall, men jag kan inte pynta. Jag vill pynta, men jag kan inte. Precis, men jag tror att när andra börjar sätta upp saker,
Ja, och så men jag såg en i vårt hus hade satt upp en julstjärna. De har inte de haft sin julstjärna uppe sedan april. Alltså de är inte tidigare med, april 2013. Ja. Är du nöjd med handlingen? Ja. Nice. Alltså jag vet, det är så läskigt när det börjar rinna vatten. Ja, jag är så att det kommer ner. Ska vi göra om hemma? Ja, vi ska ändra om lite färger. Vi har köpt... Så blir det... Jag smockade innan. Vi kanske skulle komma hem. Lite julpynt då. Lite, inte jättemycket, men några grejer. Några grejer, men sen så tänkte jag att man kan så beställa också. Beställa? Mm. Jag har aldrig köpt en julpynt online. Nej, inte julpynt. Alltså till hemmet. Aha. Eller jag har kompisar som jobbar på H. Så du kan få rabatt. Du kan få rabatt. Ja, men det är smart. Mm. Jag har också kompisar som jobbar på H. Jag vill jobba på H. Det såg ut så, eller hur? Ja. Taskig. Alltså det är så jäkla ruggigt. Alltså hur länge var vi inne där? Vi var inte inne jättelänge. När kom vi hit? Typ tre. Nej, en timme typ. Typ en timme har det blivit en timme och en kvart. Antarktis utanför redan liksom. Det kommer lite. Nej gud alltså. Såhär P3. Ja, det var riktigt jäkla disk. Jag ska tanka. Jag måste bara hitta vart 98 är. Har alla pumpar kanske har 98 på den här. Men det är ingen som står för rätt håll för oss, vi kommer från höger. Åh nej, vad jobbigt. Ja, bara för den här lilla rackaren. Ja, här är de inte 98 då, här är de 95. Här är en tank som vi kan ta. Vafan. Som inte... Alltså det här suger, vart är 98? Det blir väldigt trångt. Ja, det går. Ja, men det ser bra ut. Nej, men så har vi inte 98 här heller. Alltså sluta! Var har de 98 då? Vi ska åka till andra tanken. Vi ska åka till tankstationen där framme då. Åh, det här var bara krångligt. Det här är min sämsta tavla. Vad är det här? Circle K. Kom inte hit i Borlänge, alltså. Nej, men på riktigt. Det är sämsta jävla tankmacken någonsin. Jag blir i panik av det. Och sen alla bilar stod så jobbigt. Här snackar ju bra tankstationer, alltså. Kolla. Man kommer in öppet och så här. 95 och 98. HVO, vad det igen är. Och så kommer vi in. Kolla, kolla det här. Det är det här. Det är så här man gör en macka, alltså. Circle K. Det är gamla stötter, eller vad är det? Oh, oh my god. Det är seriöst alltså. Mycket allt det folk som är sugna på att tanka bilen. Jag vill bara hem alltså. Det är det här IKEA gör med. IKEA får en att känna hemska saker alltså. Oh. Jag hatar IKEA vallen. Kan du köpa lite tuttifrutt eller något? Jag är på så jävla dåligt humör sen. Kolla vilken timing. Precis när du kommer tillbaks eller är klar så kommer du såhär tuttifrutt och godis och kaffe. Alltså vad söt. Jättegulligt. Alltså ändå. För att vara så här vanliga, alltså ser man det som jag inte. Nej. Men alltså för att vara vanliga avgasrör, alltså det är ändå rätt nice ljud på den här bilen. Det går inte att jämföra med Alfan, för Alfans ljud är ju magiskt, men det är ändå bra. Jag tänker att vi ska fixa sådana här specialavgasrör till det här också. Jag har inte riktigt valt vilket märke då. Så att... Vi har lyssnat på ett par. Det vi har lyssnat på olika. Det finns, alltså alla låter olika, men man har det rätta ljudet, man vill inte... Man vill ha det morret. Ja men det finns vissa gör det bra, andra gör det sämre liksom. Så det är fortfarande så här. Man vill låta djupt såhär. Exakt, man vill höra djupa, man vill höra liksom motor. Men ändå, för att vara stockig, alltså, det låter ändå jäkligt nice. Jag vet inte hur det låter på kameran, men... Alltså panik, vad mörkt det är. Alltså klockan är liksom såhär... Vad är klockan? Typ 5? 4? 3? Tror att vi har 1, 2, 3. Hur många har vi? 6, 7, 8, 9, lampor! Alltså det är kaos. Det är för mycket lampor för vårt eget bästa. Ja. Det är också dags när vi ska utse vinnaren av den här boxen. Det är en box värd flera tusen att giveaway på. Så vi ska dra en vinnare för det typ om 5 minuter alltså. Vad händer? Vad gör du? Jag försöker bädda. Alltså dubbelsäng är det värsta som finns. Ja. Vi köpte nytt överlaken och jag tänkte typ så byta ut lite färger. Överlaken. Vad heter överkast? Så jag får byta ut ett kuddfodral. Du hade någon idé om blått eller? Ja, jag vill ha lite blått och lila mysigt. Ja, det kör vi på. Kan vi öka på. Kan du dra ut där? Nej. Mm. Det är så jäkla konstigt, hörni. Jag sitter här med ett papper och jag fick precis reda på att jag blev stoppad av polisen och att jag blev utskälld och allt det var helt i onödan och jag har inte gjort någonting fel. Jättekonstigt. Det är... Allt det här att göra med min nya Subaru, ni vet. Haft bilen ungefär 3 veckor. Jag älskar den. Alltså den är helt fantastisk. Det är också en helt ny bil i det.
Men om man har en ny bil så är det några saker man ska tänka på. Man ska inte liksom gå över 2500 varv eller vad det är. Man ska inte trycka plattan i mattan, man ska inte använda cruise control. Man ska göra vissa saker så att den ska bli mjukt inkörd. Och det är ungefär den första 160 milen. Och jag har kört det, jag har kört 300 mil så att ungefär dubbla det. Och jag älskar det, men det är vissa saker jag får lite så här problem med. Dels första veckan hade jag rätt mycket problem med motorstopp. Och det är att den bilen är lite svår, den är så här, man måste bestämma den för att den ska tycka om en, annars så kommer den bara dö på en direkt. Och jag har också haft lite problem med växellådan ibland. Och jag, alltså grejen är, jag är liksom väldigt, jag har kört 3 bilar i mitt liv. Så att jag är ju ingen bil, alltså jag har kört verkligen 3 bilar i mitt liv liksom. Så att då har jag ju min farsa som jag frågat och... När jag sa det här med motorstopp så sa han bara, nej men du, det kan nog vara, det är nog säkert att du är lite ovan liksom. Att jag inte kört så länge, jag inte riktigt koll på det. Jag har inte den där liksom trycket och rytmen i mig liksom. Min farfar sa dock att han hade haft en bil som han också hade haft skitmycket problem med att den dör väldigt lätt. Och då hade det varit att de drog åt någon ventil eller någonting, för den gick så jäkla lågt på tomgång liksom. Och jag vet inte varifall det är samma sak med min bil, men jag frågade för farsan ifall han kunde testa den. Så han gjorde det och testade allting liksom. Och det jag hade problem med var tomgången, att den har dött lite, och sen också växellådan, att den är lite dålig på. Att ibland så har jag lite problem att få in ettan och tvåan. Så att jag frågade då varför min farsa kunde köra. Och han är liksom så här, han är världens Volvo-förare. Så att han är ändå så här bra förare som är väldigt lugn och chill. Och då frågade han om ifall han kunde köra den. Och alltså han märkte, ja, han märkte ingenting med växlar eller vet du, med starten och sånt. För han körde iväg som ingenting. Jag bara, okej, ja det där blir lätt. Så att det är antagligen mest med min så här osäkerhet att göra på allting med koppling och dragläge liksom. Det är bara att jobba sig fram som gäller på det. Men han kände av lite det med växlarna. För jag frågade det med ifall han kunde smocka in dem. Och alltså den här växellådan är väldigt skarp. Den är väldigt så här, alltså en normal växellåda kan bli lite så mjukare och lite rundare. Nästan rundare, jag vet inte om det är rätt ord. Men den här är väldigt så här dunk, dunk, dunk. Och han sa det, han bara, det här är den skönaste växellåda jag någonsin har använt. Alltså den var så här lätt och smocka in rätt växlar och sånt. Men den är också rätt hård alltså. Och det är det som är lite mitt problem, att jag inte, som jag sa, jag är lite obestämd. Jag är inte så jäkla så här, så man måste vara med den bilen. Och då i alla fall så testade vi det. Och det vi gjorde då var att vi körde på E4an och så droppade vi ner till 40. Och det här var liksom 11 på kvällen. Han sa till mig, bara, men vi kan åka utanför stan innan vi liksom så här, så vi inte är nära trafik. Och vi var mitt ute på E4an, typ 10 minuter utanför stan. Och vi droppade ner till 40 och sen så åkte vi upp till 80. Så att vi droppade ner till 2an, sen 3an, sen 4an, sen 5an. Och sen så svängde vi av för att åka tillbaka. Så han bara, nej men det är liksom, den är väldigt bestämd. Och det är bara det man ska tänka på, den är väldigt bestämd. Och sen när vi ska svänga av, okej? Okay, så bara se att en bil som ligger asnära oss. Varför ligger den nära oss? Jag bara, vad är bilens problem liksom? Och jag menar, vi hade inte gjort någonting fel, vi körde liksom. Det enda konstiga vi gjorde var att vi droppade ner till 40 för att vi skulle komma in liksom på, eller 30 kanske var det med, för att vi skulle komma in på 2an liksom. Och det var inga bilar, vi helt lugnt, så det var inga konstigheter. Och jag bara, varför ligger den här bilen så nära oss liksom? Jag bara, det kan inte vara en polis, eller hur? Men jag ser i alla fall i bakrutan att den här bilens lampor kommer mycket närmare. Jag bara, varför ligger den så nära för? Så här, vi ligger i 50 på en avfart. Och den här, det är liksom 50 på en avfart som är askurvig. Det är så här, varför ligger han bak och stressar på? Alltså vi kommer inte köra snabbare för att han gör det. Och vi kommer inte liksom så här, vi kan inte flytta oss ur hans väg. Ni fattar? Så bara, varför ligger han bak och stressar? Och sen så fortsätter han så här följa efter oss. Jag sa min farsa, bara, det känns konstigt alltså. Han bara, ja det gör, varför är den så nära liksom? Och sen bara, riktig polistuta. Och vi bara, aha, okej. Okay. Och jag bara, så här, varför stoppar polisen? Så vi har inte gjort någonting fel liksom. Så vi stannar i alla fall till där, svingar inte kanten. Så kommer fram en sån här snubba, kanske så här 45, flintskallig. Och går fram och bara, tja, vem är det som äger den här bilen? Jag bara, det är jag liksom, sitter så här passagerarsätet. Han bara, det är körförbud på den här bilen, det vet du va? Jag bara, nej, jag köpte den för 3 veckor sedan, varför det var körförbud på den? Han bara, det är obetald skatt på den. Jag bara, nej, jag har inte någon obetald skatt på den, jag fick hem fakturan idag för det. Och jag gjorde det alltså. Det var jättefint, som jag sa, jag var ju borta. Så att Regina var fortfarande hemma och hon skickade en bild, jag ska dra fram den för er. Hon skickade en bild på ett kuvert som kom. Det kom alltså ett kuvert från Transportstyrelsen och hon skickade bild på det och bara, ja, kolla vad du fått post. Jag bara, vad nice, ska du inte öppna? För jag trodde det var någonting om mina nya reggplåtar. Men det var det inte, utan det var liksom skatten för fordonsskatten. Så att jag bara, okej, men schysst, då vet jag liksom, då kan jag betala den sen när jag kommer hem. Och det är liksom nu. Men han sa i alla fall att fakturan var obetald. Så jag bara, men du kolla, jag fick faktiskt fakturan idag. Så jag har omöjligt kunnat betala den snabbare än vad jag gjort. Så jag visade en bild på så här, bilder på kuvertet som Regina hade skickat. Och han bara, ja, men så säger alla. Det är ditt ansvar att betala fakturan, så säger alla. Och jag bara,
Jag bara, men jag fick den idag. Han bara, ja, vad du än säger. Och jag bara var, alltså inombords tänkte jag bara, varför den här snubben så otrevlig mot mig? Jag har bara varit snäll mot honom, jag har inte gjort någonting fel. Jag fick fakturan idag. Alltså jag hade inte kunnat göra någonting. Och jag menar, jag hade inte kunnat göra någonting. Alltså jag har inte gjort något fel. Jag fick fakturan, betala fakturan, sitter och betalar nu. Och det är då jag märker, okej, att den här fakturan, den går ut den sista november. Alltså jag fick, de skickade den en dag innan jag fick den. Postnord gjorde allting rätt. Jag får den och sen så går den ut den 30 november. Så jag har inte gjort något fel. Alltså jag hela november på mig betala liksom. Det är så här, varför får jag skit för det här? Jag tycker det är fett konstigt. Och jag menar, jag gillar poliser, men jag blir alltid behandlad av skit av dem. Alltså alltid när jag är ute och kör med BRZ, det är alltid någon polis som ligger och så här snafsar i rumpan i 40. Man bara, jag ligger i 40, tror jag är dum nog att åka runt i 90 på de här vägarna eller? Och jag får alltid så här, samma sak med Alfan också. Varenda gång jag accelerar upp på motorvägen, alltså Alfan låter som ett monster. Alltid någon jäkel som efter den, direkt alltså. Man bara, vart kom du ens ifrån? Alltså, det är som om de typ så här, ligger så här och chillar så fort de har ett motor. De bara, bzzzum. Man bara, jag ligger i 100 på 100 väg, vad vill du i mitt liv? Jag fattar inte varför. Det är så tråkigt, för jag skulle aldrig i mitt liv vara så dum och ligga liksom i 100 på 40 vägen här utanför. Det är så här, vem som helst kan ringa en varsa. Du, jag såg en bil som ledde förbi 100. Ja, hur såg den ut? Ja, den var blå med två sitsar. Jaha, ja, men det är Morris, det vi åker till. Det är så här, jag är inte dum i huvudet liksom. Men ändå så får jag alltid sån skit. Och sen så nu så är de så otrevliga liksom. Alltså legit, var så otrevligt av dem, för jag var bara snäll. Och jag hade inte ens gjort något fel. Men, ja, det var i alla fall det. Det suger. Hur som, tusen tack för att ni kollat. Vi syns och hörs, mina vänner. Ni är bäst. Och tja.